Den har fått en 3. Och har du den så gör vi den en gång till. Ta din favoritsektor där om du skulle använda den. Skulle hon släppa i skottet så fortsätter du bara att jobba in den. Ska vi byta med den nu? Yes. Mm. Då leker du med din motor framåt, va? Ta den då! Vänd på dig. Vänd på dig, Matte. Vi vill se din bakre sida. Okej. Ta den då! Ta den! Ja! Bra! Hoppsan! Jättesarje! Och du kan stanna upp och koppla upp din hund. Lite i den. Tack. Och den lever fortfarande. Ja. Tack. Det måste vara en helt ny. Tack. Ja. Sen är det andra skottet som gått nu. Ja. Så tar du och plockar fram nyckeln och så leker ni igen. Ja. Ja. Jag tror jag med. Så leker vi. Ja, vad kommer fram till sökna här på det? Ja, vad är duktig. Ja, det är duktig. Ja, den är god.